Alright boys, om ni vill ha coins för att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på u7buy.com. Det är de absolut snabbaste, billigaste och mest pålitliga där ute. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SCORE för att spara 5%. Hallå allihopa och varmt välkomna till Nuvel Mekanon. Först och främst, vi har Messi och Kanté i Team of the Weekend. Det här är den bästa Team of the Weekend vi har sett i FIFA 22 hittills. Det måste vara det, eller det måste vara det. Toni Kroos, har han pace? Nej, långt ifrån. Så tydligen gjorde Messi bara ett mål och fick ändå en Team of the Week. Medan alltså, till exempel Ronaldo har gjort jättemånga mål. Alltså 3 mål och inte fått en Team of the Week. Samtidigt som folk säger att Messi bara är med i den här Team of the Weeken för att han ska kunna vara med samtidigt som best of-spelarna på Black Friday. Nu på fredag liksom. Det är förmodligen bara därför. Men samtidigt, jag har inte ens sett highlightsen mellan PSG och vilka var det de mötet? Typ Reins eller någonting, Reins. Men man behöver inte göra mål och assister för att alltså spela bra en match. Men som sagt, jag såg inte highlightsen och jag såg inte matchen, så jag vet inte. Messi förmodligen spelar Messi bra, men jag vet inte, om han spelar average och gjorde ett mål, då förtjänar han inte Team of the Weekend. Men jag är glad att Kanté är här. Med det sagt, det finns faktiskt garanterade Team of the Week-paket just nu i SBCs. Här är de. Vi har 81 plus dubbeluppgradering. De här två sakerna kom för jättelänge sedan. Jag har bara inte gjort en video på det. Jag har gjort en massa sådana här uppgraderingar nuvarande Team of the Week-spelare bara för att kunna spara till stream. Och förresten, jag vill streama nu på fredag. Här på YouTube, på kanalen, kommer upp en stream typ klockan 6, klockan 7 och sånt där tror jag. Vi kommer kanske spela lite weekly, kanske bygga laget. Men framförallt, jag ska öppna så många paket. Jag kommer tröttna på paketet efter den streamen. Jag hoppas att ni kikar inbox, det kommer bli kul. Men nu i alla fall, jag tänker att jag vill öppna någon sån här uppgraderingsbara Team of the Week-paket. Vi kan se hur många jag har. Vi kan köra några. Jag tror att jag har typ 10 stycken. Jag tänkte jag har typ 20 stycken. Eller 11 stycken och ha typ en Foot Champions Challenge. Men nu får vi se vad kan... Blanco, vilken prankster gangster. Jag menar, jag tror att det går att se om det faktiskt är en 86 plus eller 84 plus om man kollar på de flammorna och liksom känner igen det tillräckligt bra. Jag kan inte riktigt se det. Vi kör en till. Jag tror inte att det här är någon bra. Nej, det är Palacilish. Va? Vi kör en sista. Det är ganska många vi öppnade faktiskt. Det här är inte bra. Kom igen, var något bra. Var något bra, snäll. Jag tror inte att det är någon bra. Nej, inte Bosnien. Oh, Stefanovic. Ja. Men det jag vill göra idag, boys. Men det jag vill ägna denna videon idag, boys, är att jag vill köpa Heung-min Son. Ni vet hur mycket jag älskar Heung-min Son. Det är liksom min favoritspelare, min favorit fotbollsspelare i världen. Kanske i FIFA. Jag menar, jag har kört med hans lånespelare och den är riktigt bra. Vi ska se vilka sniper. Alltså 59 000. Det är så här, jag har sagt länge att jag inte kommer köpa Heung-min Son. 60 000 som bud, skojar du? Vi ser om vi kan snipa honom, men jag tror att han inte kommer droppa jättemycket mer än vad, för han är ganska låg nu. Jag menar, han är jättelåg, precis under 6. Snipe. Är den bra? Jag tror att det var ny, men 59 000 är fortfarande inte jättebra egentligen. Oh! Vi fick honom! 57 000 för en 89 rated Heung-min Son. Det här, jag menar, han är inte fresh, vilket stör mig lite. Men ej, vi har honom, vi har, folk trodde säkert att denna video skulle bli mycket mer epic. Men jag vet inte, jag tänkte inte ens att jag skulle köpa honom idag. Men jag har redan planerat lite om hur laget kommer se ut. Men vi har honom. Det är lite antiklimax att bara köpa honom sådär. Men ej, jag kommer förmodligen starta Sont Glory säsong 2 för FIFA 22. Och det kommer vara på ett annat konto såklart. Och då kommer vi köpa den bästa versionen av Son. För förra året, då köpte jag bara vanliga Son. Detta året så tänker jag faktiskt att vi ska köpa hans bästa version. Hans Team of the Week kommer komma ut i Best Off i paket nu på fredag. Så vi får se om vi kan packa honom här på main konto. Men jag tänker att jag vill göra en Sont Glory detta året. Och då kommer det såklart bli på ett nytt konto. Det ser jag faktiskt väldigt mycket fram emot. Men så vi kör lite Foot Champions för jag vill såklart testa sånt. Det här laget börjar ändå se ganska bra ut. Så vi har äntligen vår striker. Dock, Son kommer ändå spela. För jag kommer köra en 4-3-2-1 in-game. Son kommer tyvärr behöva spela vänsterytter. För jag vill fortfarande ha Neymar på striker. För han, jag menar, han förtjänar den platsen. Vad jag har längtat efter honom. Det är så nice att han äntligen är. Har vi Son till Neymar Sito? Ja, det är dåligt skott. Salah! Yes, okej! Det var riktigt ejtsigt mål. Att bara nicka in den där sådär. Men, okej, jag tar det.
Kolla den kylan från Mendy. Det är underbart. Åh, hitta mig sån... Neymar! Varför blev du vägputad av spöket Labon? Bra tack. Åh, den där tacklingen från Allan. Jag gillar inte Allan i detta spelet, men han har sina moments. Jag måste ge med dig det. Neymar, till alla. Det här måste vara ett mål. Det är ett mål. Det är ett mål. Oh my god. Jag hatar de vinklarna, för jag vet aldrig hur man ska måla. Alltså Neymar, han är så sjukt bra. Kan vi få in den här till Neymar också? Hur skruvades den så sjukt? Den tog inte ens på någon försvarare. Ja, Son är inte alls delaktig i den här formationen när han spelar vänsterytter. Oh, jag skulle gått vänster istället. Oh, jag skulle gått vänster istället. Men jag gillar inte, jag tror vi måste sätta Son på striker ändå. Se honom lite där. Vi får göra det halvväg. Hur tog inte jag bollen där? Van Dijk, jobba hem. Jobba hem. Rudiger. What the f... Fred? Fred? Hur mycket skott har han? 70 skott! Och han satte den där bangern. Okej, okay. Jag ser hur det är, Fred. Men ni kan inte stoppa sån. Ni kan inte stoppa... De kan stoppa sån. Ofta folk ens tajmar skott längre. Jag tror att jag... Alltså jag har inte ens tänkt på den funktionen. Jag har helt glömt den, att den funktionen fanns i FIFA. Bra jobbat där, Mendy. Och kolla öppningen. Neymar, du är snabbare än Uber Mekan. Okej. Okay. Sån. Till... Bra. Tillbaks. Light Roketta. Oh. Nej. Areola. Vad, bror? Och sen, vad gjorde Van Dijk? Vad hände mitt försvar? Det är helt knasigt ju. Jag har förlorat all hjärnkapacitet denna matchen. Boy, steppa upp det, snälla. Allan gör fortfarande bra. Alltså, varför är Allan bra i denna videon? Men hela mitt försvar är dåligt. Det brukar alltid vara tvärtom när jag faktiskt spelar off camera. Bra, Sala. Bra, Son. Son! Son! Snyggt avslut, det är riktigt bra där. Riktigt, riktigt bra, yes. Okej, okay, han kanske passar för vänsterytter ändå. Åh, kolla detta. Åh, han är öppen. Okej, okay, jag visste inte att Koundé var på steroider denna matchen. Allan, bra jobbat, snälla. Vi måste hitta någonting, tillbaks där. Varför går det till Neymar? Vänta, du skojar. Allan var ju helt fri. Salam förlorar synen lite knappt där. Han såg inte de två försvararna. Vi sätter Son på striker. Och sen Chong kommer in nu. Och... vänta, vad hände i den här matchen? Rudiger var ju där. Jag vet att det var Son. Men Rudiger stod ju precis i... Va? Jag trodde att Didier inte fanns i FIFA längre. Men va? Varför är mitt försvar så långsamt? Alla mina spel är jättelångsamma. Son, du har styrkan där. Ja, det är fint mot Fellaini. Passningen tillbaks. Salah, det är mål, det är mål! Oh, snyggt jobbat. Okej. Så båda har DDA, tror jag. Jag tror inte att det bara är jag. Det är nog båda av oss. Men det är något skumt på den här matchen. Jag måste vara ärlig, det är något skumt på den här matchen. Ända sedan Fred gröntajmade ett skott utanför boxen och satte det. Det var då jag visste att det var något fel på den här matchen. Den där passningen. Jag blir attraherad av det där. Neymar. Han går ner! Det är straff på alla. Vi kommer göra en sån här. Vi kommer göra en fuling. Han kommer tro det. Han har köpt det. Han har redan köpt det. Och nu går vi vänster. Bra! Det var jättekonstigt. Skutt där i slutet. Vi leder. Jag trodde verkligen inte att vi skulle leda den här matchen. Med tanke på hur det har gått hittills. Och vi kommer tappa ledningen. Vi kommer tappa den. Åh, jag vet det. Åh, nej. Nej. No. The weather. Bra, Van Dijk. Riktigt bra. Okej, vänta. Vänta nu. Nu tar vi... Okej. Så... alltså, har jag någonsin sagt hur mycket jag älskar FIFA? Det är det bästa spelet någonsin. Och jag har så kul när jag spelar av på bollen. Det där var faktiskt mitt fel dock. Det kommer ett mål. Det kommer bli ett mål. Ja, det här kommer bli ett mål. Ja, alltså han har inte missat ett enda skott. Alla skott han har skjutit har gått in. Jag menar, är detta DDA? Eller är det bara jag som spelar så sjukt dåligt? Jag fattar inte hur Koundé med typ 55 skott, Kanté med typ 70 skott, Fred med typ... Jag vet inte, okej, jag vet faktiskt inte vad han har för skott. Men alla de har satt hittills.
Och jag tror inte att han har missat ett skott i den här matchen. Det kan vara jag som är dålig bara. Jag kan ha fel helt och hållet. Men den här matchen är lite sus alltså. Den är lite röd. Among us sus. Neymarcito till Chong. Kolla. Oh, han köpte den. Oh, Neymar. Oh, han leker med dem. Ah, det skulle ha gått ner Neymar. Det skulle ha gått ner på honom. Scheisse. Ah nej, denna går in. Oh, Reece James huvud. Han har mentaliteten för detta spelet. Boys, vi har 10 minuter kvar på oss. Vi måste skapa något läge nu. Denna matchen håller på att gå helt åt spillo. Chong på riktigt. Det där är Koundé. Samtidigt så avslut. Oh, son! Chong! Nej! Oh, det här kan vara bra. Kommer visa din pace. Hernandez, han är inte snabb. Hernandez är så snabb. Hur? Han bara joggade bredvid mig när jag dribblar med bollen. Okej, vi har den. Det är lugnt, det är lugnt. Tillbaka till Fellaini. Dribbla förbi dem. Du hopp. Öppen. Åh, det går inte att göra mål. Det går inte att göra mål längre. Okej, jag ser någon där uppe. Okej, Salah. No way! Salah har ingen pace mot Wan-Bissaka. Och, alltså jag vet att han blir alltså bortputtad. Men han borde ha varit snabbare från början. Ja, vi kommer aldrig få bollen. Nej. Usch, vilken match det där var. Fruktansvärt att spela. Dock, det är för Champions. Så jag vet inte vad jag förväntar mig egentligen. Men ej, Son är hemma nu. Son är med i laget. Jag kommer förmodligen köpa Casemiro om det inte kommer någon riktigt bra SPC. Eller om vi inte parkar någon typ ikon eller någonting. Som jag vet inte, någon fransk ikon. Det har varit ganska nice faktiskt. Vieira. Du får joina med om du vill, alltså det är helt lugnt för mig. Vi ses imorgon i dagens video, det här laget börjar verkligen ta sin form nu. Men ni får fortsätta på den Europa. Vi kommer byta ut Adeola by the way. Vi tar in Martinez. Så, nu känns det mycket bättre. Vi ses imorgon, ta hand om Europa, jag har varit score. Och hejdå.